oss dit så fort vi kan. Checklistan är genomförd. Redo att utgå. Kan infanteriet bistå dig med? Checklistan är genomförd. Redo att utgå. Behöver du skjuts? Vem ska skjutsas? Kaptenen och hans besättning välkomnar er ombord. Någon som vill åka taxi?
redo att utgå. Som vill åka taxi. Attackerar målet.
nära. Är vi det också? Vem? Ja! Är du säker? Ut med språket. Kan infanteriet bistå dig med? I slutändan står striden alltid hos infanteristen och hans gevär. Vi är i krigszonen!
slutändan står striden alltid hos infanteristen och hans gevär. Krossa de nollorna! Krossa de nollorna! Är du säker på att det inte är farligt? Jag känner någon
se mer därifrån. Vi upprättar en ny observationspostering där. Rekognoserar i området. Vi kan se mer därifrån. Vi rekognoserar i området. Uppfattat. Startar motor.
infanteriet bistå dig med. Behöver du skjuts? Till en tjänst. Thank you.